Här utanför Philadelphia kommer julen tidigt i år. Vi har ett så kallat gammalt hedligt PR-jippo här som pågår. Och det här gör vi för att, så att säga, sprida julstämning men också få folk att komma och se vår föreställning Carl Bertil Jonssons julafton som kommer spelas här inne. Och titta här, vi har el här faktiskt, det är påkostat kan man säga. Det är trevligt att direktören ordnar så här. Ja, vi måste ju. Samhället har blivit på. Ja, så nu får vi... Nu kanske du slipper att gå på garantipension. Ja. Som min pappa sa till mig 58. Han sa så här, gå in, sök inte till Dramaten så letar jag till Attis för att garantipensionen... Han sa detta 58 och ja. Vet, jag hade inte klarat det på 7. Nej. Men du är rolig. Ja, ja, så ta inte mitt ord för det, utan kom hit och se Carl Bertil Jonssons julafton och mys med oss. Hej.